Luisa, laat hem komen. Oh, nee. Säg bara. Då sprang jag bredvid mig. Jag gick, jag var uppe på gatan och sprang på dig. Då sprang jag bredvid mig. Och ropade, du ska springa hålare och springa hålare. Jo, jag minns nog, jag ska skoja här till Ingrid först gang på. Och har jag kommit. En fantast hier. Hij doet braak aan mij. Måste ringa Jimmy ge oss på dig imorgon. Ja. Han kommer ut genom Jimmy. Vad är Haifi? Ja, hej Jimmy. Det var intressant att se det här. Mm.
Oh,
I'm
Let's be together.